Då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt med Muscles Without Bands och ännu en tippning inför SM nästa år. Nej, vad säger jag? Nästa vecka, såklart. Nej, det är en vecka ut. Alltså man börjar nästan tro att man dietar själv när man blir lite så här seg i kolan och inte fattar vad man säger där. Men man, det är som det är. Förra gången så tippade vi Body Fitness med två eminenta damer med diverse meriter. Och nu är det dags att gå på en av våra, ja, en av våra favoritgrenar i alla fall, tillsammans med byggningen. Det är ju det som flera stycken säger klassisk bodybuilding, men vi kan väl säga classic bodybuilding som det heter om man ska gå enligt de internationella termerna. Och det är en av de mer intressanta grenarna i år. Så att ska bli kul att se här vad vi har för tippningar som, och framförallt vad vi har för skillnader i tippningarna. Tidigare så var det ganska spridda skurar där i body fitness, så vi ser vad vi lyckas få fram den här gången. Fick dock ett sent avhopp på expertpanelen, så att vi har bara en person i panelen. Jag tror det är tillräckligt. Det känns som det också. Han är ganska påläst även fast han aldrig har rätt. Så att vi får ta det för vad det är, helt enkelt. Så att vi tar och ringer på honom, så ser vi vad han har för åsikter. Det gör det. Och då tar vi och ringer upp Stockholm och den enda från 08-land som önskade att deltaga nu i sista stund, då vi fick ett sent avhopp ifrån en tidigare tilltänkte svenska mästaren och nordiska mästaren Josef. Ett sent återbud, så att nu har vi bara Anton, mästertipparen, classic dad, classic kid, classic alltihopa, vad nu än alla kralliga människor vill hitta på, Irenius, som kommer vara med här idag. Och idag så ska vi då tippa classic bodybuilding. Alla klasserna. Och då ska vi ha mer än ett rätt också. Vi får se. Målet är mer än ett rätt. Då får du ändå vara nöjd. Det är ändå dubbelt. Alltså 100% bättre. Fan, det är inte dåligt. Egentligen. Det är ganska bra. Ja, men definitivt, definitivt. Men vi kan väl säga som så här att jag misstänker att vi allihopa har ju tagit en rejäl genomskummare över deltagarlistorna. Och bara innan vi sätter igång med själva tippningen där, vad tycker ni om startfälten överlag? Känns de vettiga eller tomma eller bra eller dåliga? Vad tycker ni? Spontant känner jag nog att den roligaste klassen är plus 180. Tror jag. Det känns upp på förhand att den kommer vara roligast att se. Mm, mm. Det är ju flest bra namn i långa klassen. Och det känns som det är jämnast också. Kollar man överlag sett i de andra klasserna, så känns det som att det kanske är en eller två som håller en riktig SM-standard. Och sen är det väl lite, pekar lite neråt så. Men det känns som, det var ju likadant förra året också egentligen. Lite, det är väl en ny generation som ska in i Classic också. De flesta av den gamla generationen, de bättre, har ju inte tävlat på ett par år nu. Nej, men det ser intressant ut. Men det är som sagt, det är några stycken som har blivit Elite Pro. Vissa har gått upp till andra klasser. Vissa, ja, sen så, nu är det ingen som ska köra VM som behöver tacka nej till följa det då, i det fallet i den här klassen. Men av olika orsaker så är det ju en hel del nya namn. Och då finns det ju även, alltså, då är det fullt öppet för lite överraskningar också. Så det kan ju vara kul. Men visst är det så, rätta mig om jag har fel, men det är ingen här på listan i CBB som har vunnit SM innan i någon av klassen. Svar nej. Nej, det är bara Kalle som har vunnit junior, annars är det ju ingen som har vunnit SM. Jo, eller i senior, där är det ingen ny, men i veteran så finns det ju. Ja, veteran har vi ju såklart, men ingen som har vunnit senior SM. Nej. Det blir rätt häftigt ändå, det är skoj. Nykorade mästare hela bunten. Mm. Så det blir roligt. Men precis som vi gjorde här med body fitness då i det fallet, så kör vi ju laget runt då helt enkelt och klass för klass. Med samtliga klasser då. Mest för att skapa någon form av struktur, så det inte blir ordbajsning till höger och vänster och att vi kommer att sluta som fiender här. Så att vi tar väl och börjar från kortast och uppåt, så låter vi minstingen börja. Vi ska väl tillägga innan vi börjar, precis som vi gjorde igår, att detta är inget personligt med någon. Vi bedömer bara fysik och efter bilder det vi har sett tidigare tävlingar. Ingen ska ta något personligt.
det kan vara värt att nämna så ingen blir sur. Ja. Kör Anton. Fan, om minskningen ska börja så är det ju Martin. Han är ju minst muskler per centimeter. Det är faktiskt tillräckligt argument till att Martin ska börja. Åh, gud. Ja. Måste du bara svälja, Martin? Det är bara att köra. Ja, jag får bara svälja. Måste dricka mer Nocco. Ja, nej men alltså, vi kan ju också, alltså det är väl klart att den med högst fettprocent vid tävling ska köra sist ju, så det är inga konstigheter. Den kan jag leva med. Så att vi kör väl med i först sen Jonte sist, Anton då, om vi ska ta i den ordningen. Men då har vi ju minus 175 centimeter, och det är en nytillkommen klass för år ju. De har ju bara kört minus och plus 180 innan. Ganska liten klass faktiskt, om du frågar mig. På höjden av antalet deltagare. Antalet deltagare kändes inte så jättemånga. Det var väl... Storleksmässigt också lite mindre klass. Ja, de har inte så många centimeter och kilon att spela på. Nej, det är sant. Så är det ju. Jag har väl sagt att jag är inte helt hundra på alla de här människorna och sånt där. Men min spontana magkänsla i det här fallet säger ju att jag kommer sätta som tredje plats kommer jag sätta Brano. Tvåa. Adam Litvin och etta Linus Lexman. Den här ettan och tvåan, den var in i det sista som jag satt och funderade på hur jag skulle sätta dem där egentligen. Men det är också lite av en fråga om den här Litvin, om han väger in där. För han verkar ju vara ett köttigt paket så att säga. Det ser ut som att man får hugga av sin arm för att väga in först och främst. Utifrån det som jag såg på Lucia-pokalen förra året av Lexman då, så känns det som att han kommer dra det längre stråt. Och det är mycket på att han estetiskt sett har en snyggare fysik i den här klassen. Eftersom att Litvin blir ju mer att han är stor, köttig, CP-tryck och allt vad det heter. Men jag tror, i det här fallet så tror jag att ja, Lexmans estetik kan spela en större roll. Det är min spontana tanke. Jag gillar inte att säga att Martin har rätt, men jag är faktiskt med helt på topp 3. Ja. För jag tror att den här Brano blir trea för att han är, jag vill minnas att han är lite mindre. Jag tror att Adam Litvin kanske inte riktigt har linjer till att vinna. Han kommer ha mest kött och hårdast och mest tryck och allt. Men jag tror inte det räcker hela vägen för att slå Linus. Samtidigt som Linus sista form plus C måste också vara förbättrad. Han måste vara hårdare och bättre laddning. Kan inte vara, han var lite soft plus C. Men om han har förbättrat formen så tror jag han vinner. Och Adam 2 och Brano 3. Jag är helt enig med er. Tråkigt. Hur tråkigt än får vara helt enig. Jag tror att Lexman kommer vinna för att han har bättre linjer än vad Adam har. Adam kommer att komma 2 för att han packar mer massa än vad alla andra i klassen gör. Och jag tror att Brano kommer att komma 3 för att han har en ganska klassisk fysik även om han är mindre. Det är bra linjer och han kan posera, så jag tror att det kommer bli precis som ni har sagt faktiskt. Jag älskar det faktum att ni för en gång skulle hålla med mig till 100%. Båda två, det hade jag aldrig trott alltså. Det blir värre när vi går till nästa klass tror jag. Ja, alltså jag börjar ju nästan misstänka lite här av att du försöker samla de här extra tippningspoängen genom att tippa likadant som vi gör, bara för att du vet att vi är bättre på att göra än vad du är. Men det märker vi när dagen är slut. Eller nästa helg är slut också. Så att vi tar och rullar över till nästa klass som är de lite längre herrarna. Minus 180 centimeter. Och det är så fler deltagare. Topp 3 här. Den tredje platsen var lite svår för mig att säga rakt upp och ner. Ettan och tvåan kändes ganska given. Men om jag tar dem nerifrån och upp så tror jag att Abdul Mona M. Yusbashi. Förlåt uttalet. Han kommer att ta bronspengen. Kalle Bolund ser alltid jättebra ut på Instagram. Några veckor ut. Flera veckor ut. Men ofta så blir det här fenomenet att han kommer upp på scenen. Och det ser inte exakt lika bra ut. Det ser ju fortfarande bra ut eftersom att han placerar bra. Men det känns som att han ofta är vassare några veckor innan i det fallet. Sen om det beror på att han måste kapa vikt för att komma in i klassen, det vet jag inte. Men jag tror faktiskt att i det här fallet så kommer han få
abonnera på samma silverpeng som han gjorde förra året, och det är av en enkel orsak, och det är att Ayman Hayoun är anmäld. Alltså han har ju det som inte Kalle har, och Kalle har ju det som inte han har. Ayman har sämre ben, Kalle har sämre överkropp. Vi kan ju säga att Kalles underkropp är löjlig och Aymans överkropp är larvig. Och skulle någon av dem, skulle man sätta ihop deras under- och överkropp, så skulle det vara någon som prompt skulle behöva köra minst minus 90 för att väga in ens. Så kan man ju säga kort och gott. Man kan inte få det bästa av två världar. Men i det här fallet så är det en bättre balans på Ayman gentemot över- och underkropp, och sen muskelbukarna är ju helt utom denna värld, tycker jag egentligen. Men det beror ju också på att, ja, vad brukar vi säga? White boy genetics är inte alltid de bästa i bodybuilding, så är det bara. Så det är min topp tre i den klassen. Jonathan! Det känns som du har kollat av min lista. Alla kommer säga samma sak hela tiden. Det är så jävla att vi kan bara haffa den. Jag tror här att han är, alltså tredjeplatsen känns väldigt öppen. Det här känns som det är ett eller två det står mellan. Det är två killar som kommer vara riktigt bra och resten kommer vara bra. Men jag tror att den här Abdul som jag såg köra Better Bodies, va? Ja, jag tävlar mot andra i våras. Ja, jag tror att han kommer att knipa på oss. Kalle säger på det, precis som det Martin, att han är väl lite som Dennis James var när han tävlar. Han är Mr. Olympia på bilder. Han har aldrig tagit det han har visat på Instagram till scenen. Dock ser bilderna detta år ännu bättre ut, vilket bör göra att ändå scenlucken blir bättre. Sen tror jag kanske ändå när han kommer se ut som på bilder på scenen. Och han har lite för ojämn fysik för att rå på Ayman, som har mycket rundare muskler. Han känns större även om han har mindre ben. Så tror jag att det här blir spänt ett mål. Jag tror inte Kalle har så många poser och sätta till så mycket faktiskt. Jag skulle sagt att det blir samma topp tre som det sa Martin. Mamma typ samma argument. Ayman blir för svår för att slå. Han är för rund, för stor, för snygg fysik. Ja, ni har ju väldigt bra argument. Får jag säga. På SM 2016 när Ayman tävlade senast, så hade jag Ayman som vinnare efter första ronden mot Joar och Rickard Hagman. Men då satt jag lite högre upp och då såg hans ben bättre ut när man liksom hade vinkeln neråt på något sätt. Du fick liksom inte det att de smalade av så mycket mot knäna och allting. Men det blev så sjukt tydligt när man satt front row att han har mycket mindre ben än vad både Rickard och Joar hade. Och jag tror faktiskt att han kommer få äta upp det i år. Jag tror att Kalle kommer att vinna. Om Kalle kommer in och ser ut som 95% av Anja på sina bilder, så tror jag att det är väldigt få som kommer att kunna rå på honom. Och minns inte jag exakt vad Kalle vägde in på förra året, men jag vet att han, när han gästposerade på Tammepkalen, så tror jag han vägde 87-88 kilo. Och det var ju 3-4 månader innan SM. Och nu väger han 87-88 kilo ett par tre veckor innan SM och ser ut att vara i väldigt mycket bättre form, så jag tror att han kommer vara ganska mycket större än han varit tidigare också. Och det ser ut som på bilder att det har placerat sig ganska bra på ryggen framförallt, och det tror jag att han kommer ta väldigt mycket nytta av. Sen så Ayman kommer såklart vara rundare, armen kommer vara större över kroppen, men jag tror att Kalle kommer ha en bättre balans, och om Kalle är riktigt hård bakifrån så är han svår att slå för de flesta i Sverige. Sen så tror jag att Ayman kommer komma tvåa såklart, för att det står ju egentligen mellan de två. Det är ingen annan i den klassen som har samma kvalitet egentligen överlag. Men jag tror att Marcus Granberg kommer att placera sig i trea. Kollar man på, han har lagt ut en bild från den här dieten på sin Instagram, och det är en sida triceps pose, och den ser löjligt bra ut. Och även om Abdullah Monaem var riktigt bra i våras, så förlorar han extremt mycket på sin posering. Och jag tror inte att den kommer vara speciellt mycket bättre nu heller faktiskt. Det var lite konstiga rörelser, det var lite, ja, även om han har väldigt väldigt snygg fysik, han hade förmodligen snyggast fysik på den scenen, så visade han inte det när han poserade. Nej. Det, när han slog sin line framifrån och line bakifrån, så var han hur bra som helst, men så fort han började posera så fallerade lite här var. Jag tror att det kommer göra det i år också. Men det var det som jag också tänkte lite på där.
Eftersom att när vi klev av efter förbedömningar och sånt där, jag kände mig så jätteskakig över att jag tänkte att är nu det här är så jäkla kört, eftersom jag såg ju honom framför mig hela tiden. Men han fick ju så otroligt många tillsägelser av domarna. Alltså hur han sätter poserna fel, kollade ut mot domarna i sidopost, du vet, i sidokartsvändningarna, allt vad det heter. Undviker han det så kan det bli en helt annan sak. Men sen, jag skulle väl säga också att han liksom Ayman saknar ju lite ben i förhållande till överkropp. Absolut. Det känns lite som att han gjorde lite som Cesar gjorde 2016. Han poserade bort sin egen fysik, även om han kanske skulle varit bäst på den scenen om han hade poserat lika bra som dig och kommer jag inte ihåg vad han hette, han som vann. Morris. Så han har ju förmodligen haft en ganska stor chans att slå er. Men han gjorde ju sig sämre än vad han egentligen var. Det måste han ha arbetat mycket på, för att scenspråket var kanske inte det bästa. Nej. Men det måste också, om man gör en tävling några månader senare och man inte har förbättrat det, då är man ju ganska trött. Han borde ha ja, men frågan är om han har förbättrat tillräckligt mycket. Jag tror inte det. Ja, jag kollar på bilder som han har lagt upp, och där tycker jag faktiskt att det ser ut som att benen ser bättre ut i förhållande till överkropp, så vi får väl se. Han ser sinnessjuk ut på bilder. Ja. Bilder ser ut som han skulle kunna vinna. Ja, på bilder ser ut som han skulle kunna köra minus 90. Men jag tänker så att rent fysikmässigt, för det är ändå med att han kanske inte har visat upp fysiken till 100%, men rent fysikmässigt, om man bara står avslappnad, känns han bättre än Kalle rent fysikmässigt. Absolut. Sen är det, oavsett vad folk vill säga, jag känner inte säga, Kalle Bonen är en förbundsfavorit. Ser man anledning att låta honom vinna, så kommer de ge honom guldet. Men jag tror inte det räcker mot Damon ändå. Nej. Tror inte jag heller faktiskt. Vi får se om en vecka. Ja, det hade ju varit intressant om man hade kunnat fått möjlighet att se dem pose för pose nu innan på deras senaste tävlingar och sånt där, och jämföra dem lite grann. Men det är lite svårt att gräva fram alla de bilderna, tror jag. De har ju tävlat mot varandra. Vi sa dem på tyngre. Ja, gud ja. Ayman och Kalle, första tyngre classic, då möttes de. Ja. Och, men där hade inte Kalle någonting att säga till om. Nej, då vägde väl Kalle typ 7 kilo mindre än man gör i dagens läge också. Så. Ja, Ayman kom in helt fullblåst ju. Och han ledde på förbedömning. Och skulle ha vunnit. Ja, men han tappade till en tredje plats mot Robert Berg och Rickard Hagman. I fria poseringsprogrammet dessutom, tror jag. Ja, och då gjorde inte han det klappkast heller. Nej. Det är också en intressant sak. Abdul Monaem, han på förbedömning i våras, han ledde med flera poäng över mig och Morris, tappade till tredje plats i final. Posering. Om han inte har förbättrat det, så förtjänar han inte en bottom 3. Nej. Men vi utgår ifrån att han har lärt sig en läxa. Det utgår ifrån att han inte har gjort. Väldigt tråkigt då. Vi kan väl rulla vidare till nästa klass också. Ja. Till de långa herrarna. Den är absolut, alltså tillsammans med minus 90, den mest intressanta klassen på hela SM. Den, 90 plus 90 ser också rolig ut, alltså, för den är väldigt ovis. Ja, fast den känns inte den är lika lång. Den är väldigt ovis. Den är ovis. Plus 90 är spännande för att man inte vet hur folk kommer att se ut. Ja. Framförallt, tror jag. Det är väl bara Felix där som har varit det riktigt bra senaste år. Och sen i minus 90, den är ju spännande på grund av att det är flera stycken som är så CP-bra ju i det fallet. Det är så extrem hög kvalitet på de bästa där. Ja, det kommer att avgöras på små poäng verkligen. Ja. Det är det som gör den intressant. Och den här är intressant för att det är väldigt många anmälda och väldigt många som dessutom är bra och har placerat sig väldigt bra tidigare. Jag får väl börja då igen med de långa herrarna. Det är egentligen bara tredjeplatsen som jag satt och filosoferade kring. Och jag kommer sätta bronspengen till Motala och Viktor Andersson. I övrigt så inte så konstigt. Både silver och guld kommer gå till Norrland. Tvåa sätter jag min nemesis ifrån Battle overallen Jerry Sten på. Och etta Daniel Westerlund från mitt gamla gym, såklart. Så att, och det är väl egentligen jag tyckte inte ettan alls var svår att tippa. Alltså det som Danne visar upp i lång CBB är ju någonting som ofta brukar
alltså det är någonting som inte ofta brukar kunna komma fram, och det är just det här framförallt att ha så pass bra ben, och framförallt jag tänker på det här i sidoposerna. Hur många långa CBB-killar har ett hamstring häng ner till hälarna ungefär? Det är inte många som har det. Benen där är så fånigt bra. Lite på bekostnad av överkropp såklart, men han blir så otroligt stor i klassen på grund av det. Jerry är lika där. Väldigt, väldigt stor. Lite sämre bakifrån än vad många andra är i det fallet. Men framifrån och från sidan, även där, jättebra. Så att, är det någon som ska utmana Danne om guldet där, så är det ju Jerry, tror jag. Om man väger in då, så att säga. Men alltså de två, de får ju pressa sig till det yttersta, hugga av armar och ben för att väga in ju. Jag vet inte exakt hur det ligger till med vikten för Viktor, men jag skulle nog säga att Viktor kanske har en snyggare fysiken av dem. Medans Jerry och Danne kommer in CP-stora istället. Det är väl det som är tanken. Men Danne har vunnit Sweden Grand Prix. Han har slagit, bara man har slagit Patrik Kassra i en overall, det säger sitt. Så att han är mannen som ska slås på SM om man vill ha ett guld där. Så det tror jag. Jag är inne på samma tredje plats. Jag har Viktor trea. Jag har dock Daniel tvåa och Jerry etta, men det är väldigt ovisst. Men jag tänker att, som du är inne på, Daniel har sinnessjuka ben. Då måste du ta den vikten någon annanstans. Och precis som han sa till oss när han är, så är hans axlar inte i nivå med benen. Medan Jerry är något fruktansvärt bred. Han har en fruktansvärt vid. Och jag tror att vid första anblick när vi kommer upp i en line-up, så är det Jerry som kommer att dra blickarna till sig. Och samtidigt är Jerry redan nere i vikt, vilket gör att han borde komma in med en bättre laddning och med så mycket fylligare muskulatur på SM än man gjorde på battle. Daniel och Victor har sinnessjuka ben, men då måste du ta den vikten någon annanstans, som sagt. Men sen finns det ett wildcard, och det är inte bara för att hjälpa honom, men jag tror att det finns ändå en möjlighet att Susie kan vinna allt, för han är ändå den som har, alltså han har inte en enda dålig pås. Han är jämnast av alla, och han är den enda som kan utmana Jerry i vid över axlar. Och han har fräschast look, för att han har växt in hela tiden, samtidigt som han har fått tära ner sig fruktansvärt. Alltså vi har haft 20, 25, 30 kilo, och ju både Jerry och Daniel plockat. Medan Rickard är tyngre nu än vad han började äta. Så han har en helt annan look. Det finns en chans att han kan komma före dem, för att han är jämnast, han har bäst symmetri, han har inga direkta svagheter och ingen dålig pose. Så det är vågat wildcard, men det kan bli så. Spännande. Jag har ju samma personer i topp tre som ni har. Såklart, tänkte jag säga. Men jag har vänt på dem ganska mycket. Jag har Jerry som trea. Även om Jerry är inne i vikten, vilket kommer göra att han förmodligen kommer vara bättre än vad han någonsin har varit tidigare och ser löjlig ut på bilder, så tror jag att han kommer att tappa både bakifrån lite och sen på benen mot både Viktor och mot Daniel. Som Martin sa, Daniel overall på Sweden Grand Prix gick väl inte riktigt lika bra på EM sen. Men jag tror att Daniel vinner. Jag tror att Viktor blir tvåa. Lite som Martin också sa, Viktor har väl snyggast fysik av de tre. Men jag tror inte han rår på Daniel, varken storleksmässigt eller symmetriskt egentligen heller. Exakt vart massan sitter, och från sidan så är Daniel sjukt bra, och det är väl också där som Viktor tappar i sin fysik. Han ser lite smalare ut från sidan än vad både Jerry och Daniel gör, men det kan verkligen bli hur som helst i den klassen. Men jag sätter mina pengar på att Daniel vinner, Viktor kommer två, Jerry kommer trea. Sen också lite som Jonathan tog upp där också, att Rickard Susegg är ju löjligt bred över axlarna. Och har som sagt ingen dålig pose, men han har två stycken poser som är riktigt, riktigt bra. Och det är sidechesten och front lat spreaden. Och båda de två poserna kommer han att utmana alla de här tre i. Så att han kan också knipa någon poäng och kliva upp i den där topp tre-striden. Det tror jag absolut. Men han kommer inte att vara lika hård som de tre kommer att vara. Det är som att du sett som ett wildcard att Susegg kommer vinna där. Det någonting som skulle kunna tala för det, det är ju det faktum att han inte behövt pressa ner sig i klassen. För att han har väl några kilon kvar nu, som jag har fattat. Det är väl en 6-7 kilo kvar. Jo, men det är ju rätt enkelt att fixa sista dygnet. Jag menar, alltså, han har inte haft en diet, han har plockat. Nej. Han har inte haft fysik.
Precis, för man blir ju man kan ju bli tärd liksom. Ja. Det blir lätt så om man har 20 kilo plockar, så inte det är så, men det blir lätt så. Och Jerry på battle, alltså den fysiken hade behövt liksom 48 timmar till att ladda på. Då hade det varit riktigt obehagligt att se. Mm. Och det är det jag menar med Rickard. Han har inte haft den här långa dieten och tröttat ut looken. Nej. Nej, men honom samtidigt som Anton säger att hårdheten talar för de andra tre. Ja, ja men precis. För att det är det jag lite tänker. Om man till exempel spolar tillbaka någon vecka här till Olympia. Om du kollar till exempel på att Regan Grimes, han var väl egentligen utan tvekan på pappret och vikten störst av allihopa. Men han såg ju inte alls lika bra ut som de andra. Mycket, jag tror det är mycket på att man får pusha sig ner i vikt. Så att, alltså då är ju liksom kanske risken att behöver du verkligen pressa dig in i det sista för att ens kunna klara vikten, sen ladda upp det. Så då är ju risken att man ser ut som Farmen Kristinas utvecklingsstörda jättebebis när man står där. Och det är ju alltså, det är en risk. Eller ser man ut som en miljon, det vet man ju aldrig. Sen kanske inte det var världens bästa liknelse, men vi ska göra lite roligt också här. Det är en konstig jämförelse, Martin. Ja, men precis. Men vi måste ha lite roligt här också. Vi kan väl raskt röra oss vidare till Funisarna när vi ändå är igång här. Det här kan ju bli kanske... Det är inte en tippning som man behöver tänka så mycket på en lång anmälningslista. För vi är ju bara... Ingen av de här kommer ju bli krönt till svensk juniormästare heller. De kommer bara bli krönt till klassvinnare. För de är inte fyra stycken i klassen. Betyder det här att efter den här helgen kommer jag fortfarande vara regerande svensk mästare? Jajamensan. Jag är den enda som har haft titeln 2 år i rad, men bara tävlat en gång. Det måste stå med din. Och 2017 och 2018. Ja, ja. Jajamensan. Och vi går ju över då på juniorerna så att säga. Det är två tappra herrar. Ja, jag kan väl börja på direkten då. Och det står ju mellan Albin Mattsson och Frans Lundqvist. Kampsmögen emot Kamp Peking, eller vad man ska säga. Och den här tror jag att vi allihopa egentligen kan vara ganska överens på att den kommer gå lite hur som helst i det fallet. Men min egna tanke, precis som jag sa innan vi började spela in och så, det är just det att jag har faktiskt satt Frans som tvåa och jag har satt Albin som etta. Det är av den enkla orsaken där av att Frans är väldigt, väldigt mycket större. Väldigt, väldigt, väldigt mycket större. Notera, väldigt mycket större. Väldigt mycket större. Men det är ju det också då att han är framförallt dominant i överkroppen. Mycket på grund av att han har långa ben. Och han får verkligen pressa Auschwitz. Det att pressa sig ner i klassen. Någonting som inte Abbe behöver göra riktigt. Och sen tänker jag också då på det faktum att okej, han är större, han väger väldigt mycket mer. Abbe har till och med kilon till godo i junior CBB. Men precis som jag sa där innan då, så tänker jag ju på det här faktumet när jag stod mot Jerry på battle i overallen. Det var samma scenario där. Han vägde säkert 20-25 kilo mer än mig. Och jag hade 7 kilo till godo i klassen. Ändå så var det en one point decision på vem som skulle vinna overallen. Så därav så tror jag att det behöver inte ordagrant betyda att är man störst så vinner man i klassik, utan det kan gå på linjer. Och Abbe till exempel, han är ju en bättre posör och han är kanske lite mer balanserad överlag. Så det är väl min tanke till varför Albin tar guldet också då. Men det kan även bli tvärtom som sagt, beroende på vad man vill ha. Jonathan. Jag tror som mig. Men jag har du samma topp 2 som mig? Jag väntar för dem. Jag håller med alla dina argument, fast jag värderar argumenten annorlunda. För att jag tror att även om du säger att Frans kommer få pressa ner sig, Frans har varit sitt bästa på runt 97-98 kilo, han ska ner på 88. Men vi lyckades fylla upp det på battle och vi kommer lyckas nu också, det är helt säker på. Och då kommer storleksskillnaden. Frans har inte den symmetrin som Albin har, men storleksskillnaden, och Albin är fettfri, men Frans är fettfri och fruktansvärt hård med ett ruggigt tryck i kroppen. Det tror jag kommer att göra för stor skillnad i looken. Alltså det är omöjligt att inte dra oss till Frans när de kommer att stå bredvid varandra, för att han har en sån fruktansvärt axelbild också. Jag såg ju nu när jag var på gymmet i Stockholm i veckan, så såg jag Felix som ska köra byggningen i år. Och han poserar för mig. Jag kan säga i frontposerna, överkroppen, så kan Frans
står sig väldigt bra mot Felix. Så pass stor är han, han behöver koppla. Men han har väldigt, väldigt raka ben och Abbe har väldigt mycket fina svep i sina ben. Så det blir kanske lite mer freak size och freak look mot en lite nättare, fina fysik kanske. Men jag tror att storleksskillnaden kommer att vara för stor för att Albin ska ha något sätt till dem. Oavsett hur mycket han dansar sitt fe. Jag har också samma topp två. Jag behövde fundera en stund, men det känns ändå som att det är de som kommer vara bäst här. Det är lite mass versus class i den här klassen. Som ni säger, Frans kommer ju vara mycket större. Det kommer vara många centimeter mer axelvidd och många blickar kommer såklart dras mot Frans på grund av det. Men symmetriskt så är ju Albin väldigt mycket jämnare, över under kropp framförallt. Men alltså, Albins balans i fysiken är väldigt, väldigt bra. Om Albin kan fylla upp sig bättre mot vad han gjorde när han körde Lucia, där han blev ganska platt och det hände inte så mycket, så tror jag att Albin kommer se riktigt, riktigt bra ut faktiskt. Och kollar man tillbaka på förra året när jag vann mot Max, som var förmodligen fick pressa ner sig 4-5 kilo för att komma ner i klassen, och var ju så löjligt hård så att det inte ens var kul, och jag inte alls var lika hård, så tror jag ändå att Albin kommer att vinna det, just på grund av linjerna framförallt, men även för att han kan posera mycket bättre. Det som du sa, Jonathan, om att Frans var bäst på 97-98 kilo, men att han ska ner på 88 nu, men ni lyckades fylla upp på Battle. På Battle vägde han ju inte in som junior. Nästan. Nästan. Hur lågt vägde han in då? Vägde in 89,2 tror jag. Ja. Nu är det 88,5, så det är 700 gram mindre. Ja. Och han är i lägre vikt nu än vad han var en vecka innan Battle. Ja. Men får jag fråga, om ni argumenterar, vilka poser slår Albin Frans i? Om tar dubbelbiceps fram. Jag tror att det kommer handla väldigt mycket så här. Det är väldigt svårt att jämföra dem när de är så, det är pass så stor längdskillnad som det är, om man bara ska tänka på det nu. Jag tror att muskulärt sett, specifikt muskel per muskel, så är inte Albin bättre någonstans egentligen än Frans. Det är möjligtvis benen, att det är bättre svep, han har bättre muskelbukar och så. Men bara muskulärt sett, skulle du jämföra biceps mot biceps, axel mot axel, allting sådär, så skulle Frans vinna allting egentligen. Ja. För att han är jämnare i fysiken. Trots det, händer mer i benen. Sen ja, han kommer tappa i vidd mycket, absolut. Men jag tror att just jämnheten kommer att tala för det. Bra ben på scen. Han har aldrig varit riktigt hård på scen. Men vi vet att Frans har ett vinnande koncept för att vara hård. Mm. Ni utgår från att han kommer pricka 100%, men ni får ha hans sista look i verkning. Alltså, jämför man båda två senaste look så kommer Frans vinna. Mm. Ja, men det är helt övertygad om. Men jag tror att Albin kommer att sätta sin peak mycket bättre i år. Jag är helt övertygad om det. Både för att de vet vad de gjorde fel förra gången. De vet att han drack för lite, han fyllde alldeles för lite, det poppar liksom inte. Och jag tror inte att de gör exakt samma misstag två gånger om, jag är väldigt svårt att tro det. Och sen har Albin varit i sin vikt så pass länge och har kunnat fylla upp flera gånger under dieten. Och har liksom kunnat bibehålla lite size på grund av att han har kunnat göra det också. Men sen också, han ser riktigt bra ut. Jag vet inte vad du har sett, Jonathan, men jag har fått lite filmer och Albin ser bättre ut än vad han någonsin har gjort. Jag ser bara att Albin slår Frans i dubbelbiceps bakifrån. Och eventuellt last spread med tanke på ben bakifrån. Alla andra på sig tycker att Frans vinner. Mageben skulle jag gissa på också. Mageben. Det är Frans bästa pose. Nej, det är väl front last spread tycker jag. Front lat spread är Frans bästa på, skulle jag säga. Mm. Så. Tycker jag i alla fall. Sen tror jag att det kommer vara ganska jämnt i sidoposerna. För att i sidoposerna, även om Frans kommer vara mycket köttigare i överkroppen och ser liksom mer kompakt ut, så kommer ju Albins ben vara tydligare också i sidoposerna. Tydligare hur? Benen. Benen kommer ju vara större om man jämför överkropp kontra underkropp. Det kommer se, eftersom det ser jämnare ut, så kommer Albins ben se större ut i fysiken. Men han kommer vara mindre överkroppen, 100%. Jag tror att Albin förlorar last spread framifrån,
dubbel biceps framifrån. Sen tror jag att det är väldigt, väldigt jämnt i sidoposerna. Men Albi vinner båda poserna bakifrån och mageben. Mm. Jag har en annan också liten intressant teori där. Eftersom att det kommer ju bara bli två ronder. Rond två och rond tre. Mm. Jag tror att rond två kommer att vara... Det kan vara, där kan det vara lite hugget som stucket, som sagt, att poängen kommer flyga hejvilt beroende på från pose till pose. Men att jag tror faktiskt att oavsett om Frans, jag tror att Frans kommer vinna de två, det tror jag. Det är därför jag undrar pose till pose, för att jag undrar att Frans vinner exakt de två. Men han måste göra det fruktansvärt mycket bättre i det fria, annars... Precis, det är det jag menar, att Frans kommer vinna rond två, dock inte med raka ettor, utan det kommer vara, det håller jag med om, det kommer vara spridda skurar på poängen. Och sen i rond tre, där kommer tyvärr Albin att ta i, alltså kunna ha möjligheten att slinka förbi. Det är argumentet, köper 100%. För att jag tror som sagt att det är inte alls omöjligt att det skulle kunna bli raka ettor i rond tre för Albin. Och då spelar det ingen roll om... Det ska väldigt mycket till, men det är inte omöjligt. Och därav så kan det ju bli att även om Frans skulle ha ett poängövertag i rond två, blir det helt raka ettor i rond tre, då blir det ju game over i alla fall. Men jag tror att Martin har rätt där. Jag tror att det kan vara så här, det kan skilja en eller två poäng till Frans fördel efter rond två, absolut. Men jag tror Frans kommer inte ha raka ettor efter rond två. Albin kommer inte ha raka ettor efter rond två. Det kommer vara att det skiljer ett par poäng åt något håll. Men Frans kommer inte att ta tillräckligt många poäng i rond två. Kollar man hur det såg ut förra året, så var det var 6-7 i poäng till min fördel mot Max, både i rond ett och rond två. Men i fria programmet så var det 5-10. Det var ju raka ettor. Och jag tror att det kommer bli liknande i år. Jag tror att Albin kommer ha raka ettor i det fria programmet. Och om det då är så att det är en eller två poäng i Frans fördel, så vinner ju inte han ändå. Eftersom då kommer de två ta så pass stor plats. Det hänger på det. Det kommer hänga på det. Ja, det blir kul att se. Det känns nästan mer oviss än plus än 80 faktiskt. Det är jobbigt att ha två. Äpplen och päron. Tre stycken och två stycken ser likadana ut, så kan man tänka att de blir ett eller två, för de är lika. Ja. Den som avviker mest blir ett eller tre. När det bara är två som... De har inga likheter alls. De har. Nej. Det är två helt olika fysiker, verkligen. Men det är det som är kul också. Ska vi ta och skutta vidare in på gubbarna också? På gubb-CBB? Vi är så illa tvungna. det är tre klasser i år, av någon konstig orsak. Jag tycker att det kunde varit... Jag tror nästan att det kommer bli en ihopslagen klass. Plus och minus 45 år eller något sånt där. Men vi utgår ifrån att det är tre klasser. Min upp till 40 till 44 år. Är det bara tre stycken anmälda, tror jag faktiskt, till och med. Ja. Mm. Och då har jag satt en ganska enkel rad där. Och det är utan egentligen att ha allt för mycket vetskap om person för person, vilket jag inte har. Så sätter jag Robert Wollander trea. Och det är av det orsaken att han saknar underkropp. Saknar underkropp. Men som sagt, jag har till och med hört vissa gånger att han inte tränar ben, fick jag höra någon gång. Men jag har aldrig sett honom jag har aldrig sett honom i en sån här riktig CP-form, verkligen. Nu ska vi inte använda det ordet för mycket. Men han kommer komma trea där, det är jag bergsäker på. Och tvåa och etta, det var svårt eftersom att jag inte på rak arm har allt för mycket kunskap om varken Rickard Saar eller Martin Nyström. Men så jag går faktiskt lite på magkänslan och sätter Rickard Saar som tvåa och Martin Nyström som etta. Och det är med argumentet där att jag har tävlat mot Martin på Lucia 2016, och jag vet att han är stor, alltså. Det är en stor kille, och han är i bra form. Blir han ännu bättre form än... Han slog ju mig med en placering på Lucia, vet jag. Och kommer han in i bättre form, och framförallt då sköter poseringen väldigt mycket bättre. För den... Jag kommer ihåg att jag var jättearg efter Lucia för att han hade slagit mig. Bara för att det faktum att jag inte tyckte att han poserade bra överhuvudtaget. Jag säger så här. Det är klassikillar att inte ha en massa. Det försöker ni väga upp på poseringen hela tiden.
Ja, nej men alltså det, jag var jättesur för stunden, men det är 2 år sedan, så det spelar ingen roll. Men om han har lärt sig presentera sig bättre och dessutom kommer in lite hårdare, så den här så musklerna verkligen får komma fram, för det är en stor kille, då kommer han vinna det. Jag ska säga att jag vet inte alls vad Martin Nyström är, men jag har sett honom som etta bara med tanke på att han köper Nordic Shape, och Resas grabbar brukar vara ganska vassa. Det gör Rickard Saar, gör det också. Ja, men han har sett det. Jag tror inte han var på det. Och Robert Wallander blir raka 3 år rakt igen. Till hans nackdel så räknas inte basröst till bedömningen, annars han är en vunnit. Men jag tror han blir 3. Han kallas också på megafonen i Malmö, Robert. Gör han det? Robocop. Megafonen, Robocop. Nej, men det är en jättesvår klass, men jag tror Martin Nyström vinner. Jag har samma vinnare. Jag har Martin Nyström som vinnare på grund av att han var faktiskt riktigt bra på Lucia, och jag tror att även om han kommer in och ser ut som han gjorde då, så kommer han att vinna den här klassen. Däremot så är jag helt övertygad om att Robert kommer att slå Rickard. Robert kommer komma två. Robert har slagit Rickard 2 gånger tidigare, senast förra året på SM, så jag tror att han kommer upprepa det i år igen. Och jag tror faktiskt att Robert kommer vara bättre än vad han har varit tidigare också. Just för att han verkar som att han är både smalare i midjan och han ser hårdare ut på bilder mot vad han har gjort tidigare. Och inte alls lika stressigt jobb i år som han hade förra året. Så jag tror att det kan vara till hans fördel. Men jag tror tyvärr inte att han rår på Martin. Ni är kollegor. Vi är kollegor. Det är så partiskt. Ja, det är så partiskt. Det är faktiskt inte en partisk gissning där, får man väl säga. Faktiskt att Robert kommer komma två. Jag tror att han kommer ha raka 2 år också. Jag tror att det kommer vara raka 1 år Martin, raka 2 år Robert, raka 3 år till Rickard Saar. Mm, mm. Ja, men det är bra att du är rädd om jobbet i alla fall. Så... Nej, men absolut, absolut. Själva poängen är att egentligen, man hoppas ju på att vi ska ha lite olika bedömningar här. Precis som vi gjorde med bodyfitness. Där var det spridda skurar till höger och vänster i många klasser. Det gör det lite roligt, lite mer diskussion. Ja, olika åsikter och... Det är ju då det blir en debatt om alla bara sitter och säger samma. Precis. Det blir lite för uppgjort. Men då går vi över på den lite äldre klassen då. Minus 50 barre. Den är svår alltså. Jag har inte så jättebra koll på alla namn där. Men jag kommer att sätta... Jag har bara en topp 2 där faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Och där sätter jag Torbjörn Svedin som 2. Jag sätter Bo Granat som 1. Motivering är att ja, båda är hårda, men Bo är CP-hård verkligen. Jag har sett honom på gymmet några gånger här senaste tiden. Alltså, han är ju definitionen av gubbhård verkligen. Han har ju tävlat med väldigt goda resultat och varit väldigt stor förr i tiden, och har ju nyligen hoppat ner i Classic nu när han har gjort någon form av comeback. Jag vet att Torbjörn har väl slagit Bo innan, men jag tror att Bo har någonting riktigt bra på gång nu. Det verkar så. Så att jag sätter honom som 1 där. Jag kör också bara topp 2, för jag känner inte till mig. Men jag sätter Torbjörn Svedin 1 bara på grund av vad jag har sett på Instagram. Jag gillar folk med tryck. Bo Granat får bli 2, även om det tar emot att sätta Malmö som annat än vinnaren. Men... Det är inte Malmö, det är Hölleviken. Nej, det är en massa så. Eller? Så mycket utbildning ni kan få. Sen vet jag inte Mikael Ringart och Akim och vilka de är. Så jag kan inte uttala vad som blir 3. Nej, jag har väl samma som er. Jag har koll på 2 stycken här. Jag kommer gå lite på hur det har sett tidigare. Och då har ju Botslag i Torbjörn senast då förra året. Bo som sagt riktigt, riktigt hård. Torbjörn kanske inte riktigt lika hård tidigare i alla fall. Inte sett någonting av dem från Instagram, några nya bilder. Men jag tror att både symmetriskt sett och hårdheten, kanske framförallt i benen, kommer att vara till Bos fördel. De andra 2 har absolut ingen aning om vilka de är. Mm. Och så skuttar vi över på den äldsta klassen också. Plus 50 år. Det är väl en ny klass för år. För tidigare har vi kört upp till 60 år. Om vi inte är ute och cyklar någonting sådär. Sen har det blivit pensionärsbyggning och så vidare. Men plus 50 år i alla fall. Likväl där, jag har bara en topp 2. 2 sätter jag ju Conny Hilmersson. Och det alltså egentligen, han har väl inte tagit några direkta pallplatser senaste tiden. Men
jag går på det för att just för att han är stor, han är löjligt vaskulär och han är väldigt väldigt hård och rutinerad framförallt skulle jag säga. Det känns som att med tanke på att det här startfältet som jag har sett, så tror jag faktiskt att det är hans tur att få hoppa upp på pallen. Och jag tror att det blir en silverpeng för hans del. Men tyvärr så tror jag att regerande champion kommer att försvara sitt guld i år. Och det är Peter Ljunggren. Det är min tanke. Och han har en helhet. Han har SM-guld sen innan. Han har ett EM-guld. Han har... alltså det är väl nästan... Talar vi veteran-CBB så är det bara Grape som har bättre meriter än vad han har. Så att, och han kommer sällan in dålig. Så att jag sätter mina pengar på Peter Ljunggren. Det är faktiskt jag också. Sen känner jag bara till utöver honom, så känner jag till Conny Hilton. Och han är väl också väldigt, väldigt gubbar. Men jag vet inte om det kommer räcka till en andra plats. Men jag känner inte till någon annan, så jag får väl sätta honom också två. Men jag tror Peter Ljunggren vinner. Och det blir en kommunalseger här. Det blir ganska enkelt. Jag har tre. Såklart. Jag sätter Conny Hilmersson som trea. För att jag tror att Conny Karlsson kommer komma in och komma två. Lite större. Inte riktigt koll på hur han poserar eller hur han rör sig och allt sånt där. Men jag tror att han kommer då ta Hilmersson då på storlek egentligen. Och sen sätter jag såklart Peter som vinnare. Och jag tror att det kanske kommer vara det solklaraste guldet av alla i Classic. Till och med. Det är som Martin säger, förmodligen han som har mest meriter av alla förutom Grape. Och han var inte så dålig förra året heller. Så. Jag tror han kommer in och kommer vara kanske något snäpp bättre än förra året, förhoppningsvis. Och även om han kommer in som förra året, så kommer det vara en ganska solklar seger. Men då har vi ju tippat alla senior, junior och veteranklasser. Då återstår ju bara den mest ärofyllda titeln. Och det är vem som kommer krönas till overall-vinnare i, som Eddie Bergqvist skulle sagt, klassisk bodybuilding. Och då får väl jag börja igen då. Och hemmakär som man är, så känner jag att vinner Danne långa CBB, vilket jag misstänker och tror och antar, så finns det ingen i de kortare klasserna som ska kunna rå på honom i en overall. Han är, ser man med hans längd, ser man med storleken som man packar per centimeter där, som man får väga, så det blir en David och Goliath situation. Det finns ingen som kommer kunna stå emot honom. Så jag sätter mina pengar på Daniel Westerlund som overall vinnare i Super SM 2018 i Bombardier Arena. Vad tillägger att vi vet vad. Ja, jag körde en AG där, du vet. Ja. Nej, men jag kör samma. Den som vinner långa CBB kommer att vinna overallen. För att oavsett vilka vi har i topp tre, vi har samma topp tre killar. De har en helt annan densitet än de korta killarna. De har så mycket mer muskler. Men i mitt fall så blir det Jari Sten som vinner. Jag håller med. Långa klassvinnare kommer att vinna overallen. Och jag tror, som sagt, som jag tippade in, att det blir Daniel Westerlund. Ingen av de kortare killarna, även om det är Kalle eller om Ayman vinner, om Adam vinner i korta, de kommer inte rå på dem. Varken storleksmässigt eller hårdhetsmässigt, tror jag. Nej, det kommer vara en helt annan look. Alltså de ser för mjuka ut. Jag tror inte det är någon i de korta klasserna, men han eventuellt har Adam lite vin som kommer att ha problem att pressa ner sig, så de är tvungna att bli så hårda. Nej. Då betyder, vi kan väl säga så här, att hur vi än vrider och vänder på det, så går overall-titeln till Norrland. Definitivt. Ja. Jag kan se liksom Daniels då och Jerry som jag sa, men jag tror inte jag. Men någon av dem har hemma plus om 80 och ja, men precis. Ja, nej, men det är ju trevligt. Norrland kan både bodybuilding och koka rivet kaffe. Det är ju kanonbra alltså. Men då har vi fått med alltihop här, så att då har vi väl inte så jättemycket mer att gå igenom där. Så att vi får väl ta och tacka för din tid här idag, Anton, och att du ville vara med och gästa oss som ensam mästertippare. Jag vill bara ha med en sak till. Jag vill att Jonathan tippar vem som vinner SM av oss nästa år. Ja, det är enkelt. Det är inte ens jobbigt. Anton vinner. Var det jobbigt, Martin? Jag har en känsla av att det här är en partisk bedömning. Vi kör så här igen. Vilka poser slår du Anton i? Om du ska vara allra nu rimlig och liksom förnuftig, inte egoistisk. Det här blir ett så extra inslag. Ja. Yeah. Du, vi tar pose för pose. Dubbelbiceps framifrån.
Varför? För att jag blir bredare i den posen. Jag har större armar. Anton har större ben. Vänta nu här, vänta nu här. Bredden spelar ingen roll i dubbelbiceps framifrån, Sami. Frans och Abbe. Okej, läs på den framifrån. Den behöver vi inte ens prata om, tror jag. Den vinner jag. Eller om vi säger så här, om vi spolar tillbaks. Dubbelbiceps, den kan vara ett close shot. Den kan vara faktiskt huggen som stucken. Det beror på hur vi ser ut för dagen. Lätspread framifrån, den vinner jag alla dagar i veckan. Tack, Jens. Anton. Biceps bak. Jag. Lätspread bak. Jag. Jävlar, utklassning Anton. Fan, shit. Det här blir jobbigt. Biceps. Den ger jag till dig, Anton. För du är bättre, alltså du blir bättre från sidan än vad jag är. Mag och ben. Den vinner jag. Du vinner med 5-2 på oss. Shit. Fan, det blir jobbigt för mig nästa år alltså. Ja. Nu har du mycket att bevisa, Anton. Är det min tur att ta pose för pose nu då? Absolut. Shoot. Dubbelbiceps fram vinner jag. Lätspread fram vinner jag. Side chest vinner jag. Dubbelbiceps bak vinner Martin. Lätspread bak vinner Martin. Mage ben vinner jag. Och sida triceps också. Det är den kaxigaste. Två till varandra alltså. Eller till egen fördel. Då kan man ju ställa frågan. Är vi partiska gentemot... Fria programmet vinner jag också. Ja, den kan jag eventuellt ge dig. Men då måste du sätta alla obligatoriska. 15-30 poäng blir det. Okej, okay, om jag ska avgöra. Dubbel business fram, Anton. Let's put fram. Om Anton är så hård som jag ser i mitt huvud som det bara var, så kommer strukturen bära honom till vinst i den posen. Side chest, det är close call, jag vet inte. Biceps bak, Anton ska träna rygg med min upplägget jag till. Lats spread bak, kanske Martin är bredare i strukturen. Jag tror det, jag tror Martin vinner. Triceps, jag vet fan inte från sidan vem som vinner sidoposen. Mage och ben också jävligt close call, men jag tror att Amsons linje till slut bär, så att han kommer att minst lika hård. Jag tror att det beror på vilken del vi kollar på så här. Alltså tar man till exempel sidechesten, kollar vi underkroppsmässigt i den, där vinner jag på den med mina hamstrings, medan bröstdelen i den, där kommer du vinna den. Ja, men det, alltså... jag tycker det är lite så här, kollar man våra fysiker från sidan, så har du mer densitet i dina ben från sidan än vad jag har. Men jag har mer densitet i min överkropp från sidan än vad du har. Det är liksom, det är tjockare mellan rygg och bröst på mig mot vad det är på dig. Men du har en större liksom, måttmässigt från botten av hamstring upp till framsida lår. Så det kommer ju avgöras lite så. Men det är ju också, alltså... Mina ben är inte så mycket sämre än dina från sidan. Nej. Lika med tricepsen där. Den blir svår tycker jag. För att jag skulle säga att själva tricepsen där på mig är ju bättre. Men det är inte bara tricepsen som bedöms på sida triceps. Det är även bröst, baksida axlar, traps kommer in. Det ska vara lite den är jättesvår att säga. Det är lite samma sak mageben. Eftersom du alltid har varit hårdare än vad jag har varit, så är det liksom, ska man bara kolla hårdhetsmässigt, så ja, jag tror att du vinner den. Men yes. Mina ben är ju, jag har bättre svep än vad du har. Och jag har också lite bättre vidd över ryggen i en mageben pose än vad du har, vilket gör att jag kommer bli lite större överifrån och ovanifrån. Men det är också så här riktigt, det är close call liksom. Ja. Det kommer vara vem som är hårdast på dagen. Ja. Precis, för kollar man då detaljmässigt vad vi har visat upp i benen när vi har tävlat senast och så. Så detaljmässigt så har jag mer detaljer i benen. Men även fast du kanske har lite mer volym i dem. Vi ser vem som vinner, så säger vi. Vi låter domaren döma. Vi måste slå ihop klasserna igen, det kan inte vara minus 175 och minus 180. Exakt, så att, vi får framföra det önskemålet. Det är jobbigt om jag går till overall när du kommer trea liksom. Jag får ju en svårare klass också. Det är det som är det värsta. Ja, nej, men det är... Då måste jag vinna overallen mot personen som vinner minus 180, bara för att jag ska kunna säga att jag är bättre än dig också. Exakt. Eller
Eller kommer det bli liksom så här att vi flyttar ut på parkeringen och kör en avgörande postdown på vem som är den riktiga svenska mästaren? Vi kör som på Never Back Down, du vet. Precis. Ja. Ut på parkeringen. Ja. Nej, men nu börjar vi komma upp lite tid här också. Så att, fick vi lite med en liten extra insatssändning kan man säga. Så ska vi gå ut på det då? Vi går ut på det. Jajamän. Den som lever får se. Men vi tackar för att du ville vara med då. Så ser vi om du kan vara med nästa helg också. Vi får ju se om Lillen vill titta ut eller inte. Ja, vad fan. Jag hoppas jag kan vara där. Ja, vi håller tummarna. Hon får vara inne till söndag kväll. Det blir bra tycker jag. När man har kommit hem efter söndagen. Sett byggningen också. Det kommer vara kul. Du får säga åt henne. Ja. Håll in. Knip. Jajamensan. Förhoppningsvis kan jag väl vara med. Vi håller tummarna för det. Men om inte annat så hörs vi under veckan eller nästa helg. Vi får se. Det gör vi. Ja, tja. Ciao.